Bildanalys är processen att utvinna information ur bilder genom digital avläsning. Datorer kan snabbt hitta önskad information i bilder som sedan översätts till data. Datan som samlats in genom bildanalys kan visualiseras för att göra den mer begriplig för oss människor. Vanliga exempel där bildanalys används är i självkörande bilar eller för att låsa upp en mobiltelefon med hjälp av ansiktsigenkänning. Hur kan bildanalys låsa upp er potential?